Kent Sema, hur känns det att stå här med priset för årets prestation som Östersund står för? Det känns stort, verkligen. Och hur vi har gjort det är otroligt. Ni fick ju väldigt mycket hyllningar och applåder här. Bland annat fick ju Graham Potter, årets ledare. Det känns som att ni verkligen har blivit lite av idrottssveriges kelgris det här året. Men lite så känns det faktiskt, men om aldrig tycker jag. Nej, men roligt år verkligen, och just att vi vann just cupen först och främst, och liksom, och sen också gick till Europa League och gjort det riktigt bra där, och liksom spelat på vårat sätt, alltså mer att hur vi är, och det är ett effekt också, så nej, det är otroligt stort. Och sen att nu att vi är vidare och möter Arsenal är också en grej, och vi går vidare där också. Och framförallt för dig, tänker jag, har det ju varit ett fantastiskt år, inte bara med Östersund utan även varit med i landslaget, och känns som att du börjar kliva in där och bli ett namn där. Hur svårt är det att ha fötterna på jorden, så att säga? Om man säger att du skulle säga så här för ungefär 2 år sedan, så skulle jag tänka, men sluta ljuga. Men nu så står jag här som du säger, och det har gått bra för både för mig och laget, och både Östersund och i landslaget. Och nu är det ett VM som väntar liksom. Och nu vill man ju dit, Sverige, och jag kommer göra allt för att vara med där också. Så nej, det är otroligt stort, och verkligen jag är stolt och glad och allt där för allting. Så. Och nu väntar ju då Arsenal som bekant. Kan ni verkligen slå dem, eller hur tror ni på det? Hur gör man för att ta sig an ett så pass stort lag som Arsenal faktiskt är? Det är ett stort lag, så är det ju. Så man säger så här, jo, men samtidigt är det fotboll. Det är en boll, det är 2 mål på lite linje. Och sen är vi bra hemmaplan, det är vi verkligen. Och sen, och just nu är det minus 10, minus 20, så grejer som de. Om vi gör en bra match hemma, så har vi alla möjligheter att vinna. Och såklart att när vi väl spelar, så tar man sig att gå vidare. Så är det. Och hela svenska idrottseliten var samlade. Vad tycker du var det bästa från galan? Uff, svårt. Det var väl att vi vann 2 priser. Nej, men lite så är det. Och då önskar jag dig lycka till 2018 och mot Arsenal då. Vad hoppas du på, som sista frågan, vad hoppas du på 2018 här? Ett bra liv för alla verkligen, och jorden och allt det med rasism och kriget ska bli en bra värld helt enkelt. Och liksom alla dumheter som... vad som händer i världen, att det får ett slut. Och sen absolut att vi går vidare mot Arsenal. Och så att jag är med vid. Du önskar dig lycka till. Ja, tack så mycket.